Jag är på påstår att uttrycken y är lika med 0,75x plus 0,5 och y är lika med streck, lång streck där, 3x plus 2 dvd 4 har samma k och m-värde. Har han rätt? Förklara. Sådana förklarande frågor är lite svårt för eleverna. Nu ska vi titta varför, att de är lika. Så y jag skriver om den här. Jag skriver av kanske, heter det. Det där med fyra. Det betyder att den här fyra. den här fyra som jag ringer in i, är nämnaren till båda 3x och 2. Så kan jag skriva, man kan sätta isär dem. 3x det där med 4 plus 2. Med fyra. Alltså i addition, om du har samma nämnare, du kan addera täljaren direkt och sen eh, så får du sträck och sen bara eh, en nämnare då, som är fyra i det här fallet. Så ser ni att tre fjärdedelar är samma sak som 0,75 x och en halv Två fjärdedelar är en halv. Så ser ni att k är också i den här eh, funktionen är också 0,5 och m är också 0,5. Nej förlåt, k är 0,75 och m är 0,5. Då är de lika.